Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska lösa de uppgifterna som finns i boken Matte 2a, tror jag. I Holmströms bok, Matematik 2a, som jag sa. Handlar om grafisk lösning av ekvationer. Jag ska titta. Första frågan här, eller uppgiften. Bilden visar grafen till y är lika med 6 minus 1,5x. Läs ekvationen 6 minus 1,5x är lika med 0 grafisk. Det betyder här är att vi ska titta på den röda grafen eller linjen. Vi ska titta när y är 0 där, som det står, y är 0. Det betyder att den där punkten, alltså den punkten är ju 4, 0, alltså y är 0. Så det måste vara x är lika med 4. Läs ekvationen 6 minus 1,5x är lika med 0 algebraisk. Så det här är ju ekvation, så vi kan addera båda led med 1,5x. Så det här är 0, så har vi 6 är lika med 1,5x. Dividerar vi med 1,5, som vi brukade göra, så får vi x är lika med 6 dividerar med 1,5 är 4. Så man kan lösa en uppgift genom att göra med grafisk eller algebraisk.